Ja, Robin Andersson heter jag och jobbar på Nynäs Montessori-skola i Gävle. Och har gjort det sedan januari i år. Så jag har inte jobbat så länge. Jag jobbar som fritidspedagog där. Och det jag ska prata om är filmskapande med hjälp av iPads och stop motion-teknik. Och stop motion-teknik är, för de som inte vet, att man tar en bild och tar den till och tar den till och så lägger man ihop dem till en bildsekvens, kan man säga. Idén till det här var att vi fick använda oss av det på högskolan när jag pluggade, så då kände jag att varför inte prova det på fritids när det fanns iPads och intresserade barn. Vi startade det för att det var önskan om att använda iPads mer på fritids då, och jag kände att jag klarade av det sedan tidigare. Vi har kört fritidsråd en gång i veckan sen, jag vet inte hur länge vi har kört det, men och då får barnen önska lite olika saker vad de vill göra under veckorna, och då ville de verkligen använda iPads mer, och vi gav det här förslaget att skapa film. Och det står ganska mycket i styrdokumenten om om vad vad man ska göra och så vidare, och bland annat de här grejerna i utrymme för elevers förmåga att själv skapa och använda olika uttrycksmedel, och mycket om att använda modern teknik och sådär, och det kommer ju mer och mer om det gäller att hänga med i ungdomars och barns utveckling och sådär. Yes, och vi startade det här på följande sätt, att vi tog upp intresseanmälningar från alla barn. Alla som ville vara med fick räcka upp handen, och det var alltså blandat förskoleklass, 1 år och 2 år. Sedan så bland annat gjorde vi bara slumpmässiga grupper där vi hade både förskoleklassbarn, 1 år och 2 år i samma grupp. Ungefär 4-5 barn i varje då. Och första etappen då, så fick de göra ett manus. Då satt jag eller någon annan pedagog där tillsammans med gruppen, och de fick bara liksom säga någonting om vad de skulle vilja skriva och producera liksom. Och sen försökte jag att sammanställa det liksom i olika scener för att göra det lite mer begripligt. För de svävar ut hit och dit liksom med olika saker. Och då delade jag upp det i 8 olika scener. Så här, Bert Jolsson ute och går med sin hund, längre bort kraschar ett rymdskepp. Ja, det finns så många olika roliga historier man kommer på. Andra etappen, då fick de utifrån de här scenerna så fick alla barn i gruppen illustrera med bilder och skriva texterna liksom till varje scen. Efter det, det tog ganska lång tid allting. Vi började april-maj någon gång. Ser jag fel? Ja, skitsamma. Men det tog 2-3 månader att göra klart allting med alla 8 grupper. Vi ville liksom att alla grupper skulle vara klara med varje etapp innan vi fortsatte. Sådär. Och på tredje etappen så fick de tillverka bakgrunder och alla lerfigurer de skulle ha till filmerna. Och sådär. Fjärde etappen då, inspelning med hjälp av iPads. Vi använde ett program som heter, vad heter det? Det heter iStop Motion heter det. Jag tror det är Apple som har utvecklat det, jag är inte säker, men iStop Motion heter det. Kostar 70 kronor typ. Man kan dela det på 5 olika iPads på den licensen. Vi skulle beställa in ett stativ, för vi behövde ett stativ. Och Victoria jobbade då på skolan och vi skulle beställa ett, men vi fick aldrig tag i något. Så jag byggde ett eget av Lego. Funkar det också? Yes. Och barnen fick vara med själv då och testa, och i början visade jag hur man gjorde och sådär, men de fick flytta figurerna och knäppa kort och så vidare. Och det här tyckte de var väldigt kul, de bråkade ganska mycket om vem som skulle flytta och vem som skulle klicka på iPaden, så man fick strukturera upp det där lite. Femte etappen då, inspelning av berättarröster. De fick läsa in varje scen också. Det har jag inga bilder på, tyvärr, för att då fick de prata in i telefonen så de kunde inte knäppa med den. Yes. Och sista grejen då, redigering av filmer.
Fick jag sitta hemma och göra då, för att datorn från skolan var inte så uppdaterad, om man säger så. Att, men det tog ett tag att redigera 8 filmer, kan jag säga. Även om de inte så långa filmerna i slutresultatet. Men det blev bra. Ni ska få se en alldeles strax. Sen avslutade vi med en filmfestival för alla föräldrar. Vi fick komma in där och barnen fick göra en affisch och bjöd på lite saltapinnar och läsk och sådär. Det var ganska många som kom faktiskt. Ska vi se här. Har vi en av alla filmer? Hoppas det funkar. En mamma kunde gå ut i skogen med sin hund. Hunden hörde någonting och började skälla. Hunden blev rädd och sprang iväg från Emma och Marcus. Emma och Marcus letade efter hunden. Helt plötsligt så ramlade Marcus ner i ett hål. Marcus ropar på Emma, hjälp, hjälp. Emma svarar inte, hon har blivit tagen av en zombie. Efter ett tag så kanske en zombie känner ner Emma också. Emma och Marcus försöker komma upp i gropen, fast hon går inte. Då kom en pojke och kastade ner ett rep så att de kunde komma upp. Kastade den råtta där och nu? Mitt i filmen. Ja, precis. Så det är väl... Ja, det är det jag hade i princip, tror jag.